I den här videon har jag tänkt visa er hur man kan sticka min treviksmössa. Och att det fått namnet treviksmössa, det är för att man viker mudden 3 gånger. Och det ni behöver för stickarmössan, det är garn. Och jag använder mig av ett garn som är i grovlek fingering. Vilket betyder att har jag en 100 grams härva så är det ungefär 400 meter på 100 gram på garnet. Har jag 50 grams nystan så är det ungefär 200 meter på 50 gram på nystanet. Förutom garn så behöver vi stickor och jag använder rundstickor som är 3 mm och 60 cm långa. Jag skulle inte rekommendera att använda längre än 60 cm utan helst gärna använda 40 cm. Jag använde 60 cm bara för att jag inte hade några kortare och det funkade bra med 60 cm. Sen behöver ni en sax och en nål med ett stort nålöga. Och sen är det även bra att ha 4 stycken markörer. Och gärna där en markör är i avvikande färg. Innan vi börjar sticka så ska jag bara gå igenom att jag har 3 olika förslag till storlekar som man kan lägga upp för. Om man inte vill räkna på det själv, annars så kan man ju alltid räkna ut masktätheten själv när man lägger upp. Det viktigaste är att antalet maskor man lägger upp är delbart med 4. Och de storlekarna jag har gjort så räknar jag dem som small, medium och large. Storlek small är 50 cm omkrets, medium 55 och large 60 och jag stickar min i medium. Vill man lägga upp storlek small som är 50 cm då lägger man upp 132 maskor. Vill man lägga upp för storlek medium och det är det jag stickar i, då är det 55 cm jag räknar på och då är det 144 maskor man lägger upp. Vill man lägga upp för storlek large så har jag räknat på 60 cm och då lägger man upp 156 maskor. Och annars vill man anpassa eget mått då, så lägger man upp antal maskor som är delbart med 4. Och med det sagt så börjar vi med att kolla på hur vi lägger upp maskor. Vi ska börja med att lägga upp maskor och för att veta ungefär hur mycket garn jag behöver för att lägga upp antalet maskor som jag vill lägga upp så brukar jag, när det är så här tunna stickor att sticka med, så tar jag garnet och snurrar 10 varv runt stickan. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Och så brukar jag räkna på att det här räcker till 10 maskor och så blir det en liten stump över. Så om jag viker den så blir det 20 maskor. Och så drar vi ut det och viker den igen, då blir det 40 maskor. Drar vi ut, viker igen, då har vi 80 maskor. Och här viker jag inte, eller drar inte ut det och viker igen för att då kommer jag få 160 maskor. Och jag kommer bara lägga upp 144 maskor. Så jag vill inte ha det riktigt så långt. Så att jag låter det vara dubbelvikt. Då har vi 80 plus 40. Det blir 120. Och sen, det här är ju en längd för 40. Då viker jag hela det här på mitten så får jag igen hur långt 20 maskor var. Och så viker jag en gång och då har jag 140. Och sen hade jag lite extra så det kommer nog bli en liten stump över. Men jag låter det vara så här. Hellre att det blir då lite för långt än att det blir för lite att lägga upp med. Så att man behöver dra upp och göra om. Så brukar jag göra för att få ungefär ett hum om hur mycket garn som går åt. Jag drar nog lite tillbaka ändå så att det inte blir alldeles för mycket som blir över. Sen när jag har dra till mig så att jag har garn att lägga upp med. Då placerar jag garnet som går till mitt nystan. Det lägger jag mellan långfingret och pekfingret. Sen tar jag garnet som går till änden och lägger runt om tummen. Och sen håller jag fast det här med ringfingret och lillfingret. Första maskan kommer bli lite annorlunda än de andra. Och det är egentligen bara att vi börjar och tar stickan bakom tråden som går mellan tummen och pekfingret. För den fram. In under tråden vid tummen. Så att man går igenom öglan där. Plocka med sig garnet vid pekfingret. Dra tillbaka genom öglan vid tummen. Släpp den öglan och dra åt. Och så inte dra åt stenhårt utan bara så att det liksom ligger på plats. Och när vi gör första så får vi 2 maskor. När vi lägger upp så. När vi fortsätter lägga upp så går vi inte bakom tråden här utan vi går direkt framför vid tummen, upp igenom öglan,
plockar med oss pekfingret, drar tillbaka, släpper och drar åt. Så direkt fram, upp igenom, plocka med, tillbaka och släpp och dra åt. Och så fortsätter vi så här tills vi har det antalet maskor vi behöver för den storleken vi har. Och jag kommer lägga upp 144 maskor som jag räknar som en storlek medium. Så sen när jag lagt upp alla de maskorna ska jag visa hur vi börjar sticka runt på vår mössa. Nu har jag lagt upp alla maskor som behövs till min mössa. Och det jag ska göra innan jag börjar sticka, det är bara att dubbelkolla så att det inte är vridet någonstans. Så att jag kollar igenom hela vägen runt på stickan och ser till så att allting ligger jämst med åt samma håll. Så att det inte någonstans har vridit sig så här. För att börjar vi sticka och det är så, så kommer vi inte kunna rätta till det sen, utan då måste vi dra upp och göra om. Så därför dubbelkollar vi extra många gånger. Det är inte vridet någonstans. Då är det fritt fram och börja sticka. Här är den sidan jag la upp maskor på och sen har jag dratt över garn så att det möts på andra sidan. Se till så att jag inte börjar sticka med änden av garnet utan börjar sticka med garnet som går till själva nystanet. Och vi kommer bara sticka en gång en resår. Alltså att vi stickar en rät, en av och upprepar varv efter varv tills den här resåren mäter ungefär 20 cm. Så jag börjar med att sticka en rät och då går jag bara in genom första maskan här. Plocka med mig garnet, drar igenom och drar av. Sen ser jag till att dra åt lite extra hårt här vid första maskan. Så att det sluter igen ordentligt mellan första och sista maskan. Sen ska vi göra en AV. Då lägger vi garnet framför stickan. Gå in bakifrån genom den maskan. Plocka med oss garnet och drar igenom och drar av. Jag kan behöva dra lite här igen. Och upplever man att det blir en stor glipa här mellan första och sista maskan så brukar det rätta till sig när man har stickat ett par varv. Sen fortsätter jag nu ut en rät, en AV. Och jag fortsätter upprepa det här. En rät, en AV. Runt då. Tills hela resåren mäter 20 cm på höjden. Och sen när vi har stickat så att vi har den här 20 cm en gång i en resåren. Så tänker jag att ja, då går vi vidare och kollar på hur vi fortsätter att sticka när den resåren är färdig. Nu har jag då stickat så att resåren mäter 20 cm. Och det är dags för oss att börja sticka slätstickning istället. Och när vi stickar runt så här så stickas slätstickning med bara räta maskor. Så jag kommer fortsätta att sticka runt men bara sticka räta maskor här nu då istället. Och där kommer jag sticka på till jag stickat ungefär 9 cm i den här slätstickningen. Så från den resårstickade kanten så kommer jag sticka 9 cm. Och där får man ju anpassa då efter hur stort man vill ha. Men till den här storleken som jag kallar medium, den stickar jag 9 cm på. Storleken som jag kallar small stickar jag 8 på och storleken jag kallar large stickar jag 10 cm på. Men som sagt, man anpassar också efter hur långt man behöver sticka. Och sen när vi har stickat klart den här slätstickningen så ska jag visa er hur vi börjar minska för toppen på mössan. Nu har jag då stickat så att min slätstickning mäter önskad längd och det är dags att börja minska. Men innan vi kan minska så måste vi placera ut markörer runt om på mössan så att vi vet var någonstans vi ska minska. Och vi kommer placera ut 4 stycken markörer jämnt fördelat. Och för att räkna ut jämnt fördelat så tar ni det totala antalet maskor som ni har och delar på 4. Och jag stickar ju den storleken som jag kallar medium och har 144 maskor upplagda på min rundsticka. Och delar jag 144 på 4 så får jag 36. Så jag placerar ut en markör och sen så räknar jag 36 maskor, placerar ut nästa. Räkna 36, placera ut nästa. Och så gör jag då så tills jag har 4 markörer. Så att vi har 4 ställen vi kan minska på. Sen så väljer jag att en markör är i avvikande färg mot de andra. Så att jag har 3 stycken silvriga som ni ser här. Och sen har jag en som är orange. Och det är bara för att jag lätt ska ha koll på var någonstans börjar jag minska. Så att vid den orangea
första gången jag minskar så vet jag att när jag stickat tills jag kommer till den orangea, okej, men nu har jag börjat på ett nytt varv när jag är vid den. Och när vi ska minska, när vi har placerat våra markörer och ska börja minska, så ser vi till så att vi hamnar så att det är tre maskor framför markören, eller innan markören. Och så kommer vi minska på två maskor. Sen kommer vi ha en som vi bara stickar vanligt rät före markören. Och en som vi stickar vanligt rät efter markören och sen minska. Så alltid tre maskor framför en markör. Och när vi är framför markören, då minskar vi bakre maskbågen. Så nu är jag då tre maskor framför markören. Jag tar och stickar ihop två av dem i bakre maskbågen. Så jag går bara in igenom. Så jag hamnar i bakre maskbågen. Plockar med mig garnet. Och drar igenom. Sen stickar jag en vanligt rät. Jag lyfter markören. Stickar en rät efter. Och sen stickar jag ihop två stycken tillsammans. Som att de skulle stickas bara helt vanligt rät. Men att de stickas tillsammans. Så här, så. Plockar med mig garnet och drar igenom. Och sen här nu då så stickar jag bara räta maskor. För vi fortsätter då med slätstickningen som blir. Och när vi stickar runt så här så är det bara räta maskor. Fortsätter sticka det tills jag har tre maskor innan markören. Och då stickar jag ihop två i bakre maskbågen. Stickar en rät. Lyfter markören. Stickar en rät. Och stickar ihop två räta. Och sen stickar jag till nästa markör och nästa markör. Och sen när jag stickat hela varvet runt och kommer hit igen. Då stickar jag ett varv utan att minska. Så vi minskar på varannat varv. Vi börjar då minska ett varv. Stickar ett varv utan minskningar. Och sen när vi kommer tillbaka här igen. Så ser vi till att vi har tre maskor innan. Och då minskar vi ihop två. Stickar den efter markören. Och minskar ihop två. Och sen fortsätter vi och stickar runt, runt, runt. Och minskar på varannat varv. Tills vi har 16 maskor kvar. Och när vi har 16 maskor kvar. Så ska jag visa er hur vi sluter igen toppen. Så nu är det bara att sticka på och minska på varannat varv. Tänkte bara flika in här och visa mig att efter en stund så blir det ju lite tajt att sticka på rundstickan eftersom vi minskar maskorna hela tiden. Så att då är det bara att dra ut den bakre stickan och sen fortsätta sticka över med en bit av kaveln utdragen. Så att nu bara sticker jag på här och sen efter ett tag så kommer jag då igen behöva att dra igenom det genom den bakre stickan så att det lägger sig där på baksidan. Och sen även när det blir ännu mindre maskor kvar så kommer man till slut då få dra ut så att man har och stickar så att det ligger så här mot varandra så man har lite här fram till och lite bak till och stickar över. Och man får prova sig lite fram och se vad man tycker funkar bra, men ett tips då är att göra så här. Bara till att börja med att dra ut ena stickan och sen får det bli att man drar ut så att kabeln är på båda sidorna av stickorna. Och sen så när vi har de här 16 maskorna kvar. Så ska jag visa hur vi gör det sista på toppen. Nu har jag stickat så jag har 16 maskor kvar. Och det jag ska göra nu innan jag slutar igen helt. Det är att jag minskar en sista gång. Jag har också då stickat så senaste varvet jag stickade var ett varv utan minskningar. Och nu minskar jag en sista gång. Så att nu har jag ju två maskor framför markören. Och då stickar jag ihop dem i bakre maskbågen. Sen tar jag bort markören. Den behöver inte hänga med mer. Sticker ihop två stycken efter markören som en rät. Har två framför nästa markör. Sticker ihop dem tillsammans i bakre maskbågen. Sådär. Släpp av nästa markör. Sticker ihop två stycken som en rät. Vänder och gör så att maskorna hamnar på stickan. Två stycken tillsammans i bakre maskbågen som är innan markören. Så. Släpper av markören. Sticker nästa som en rät
men då två stycken tillsammans. Stickar ihop två stycken. Som en rät i bakre maskbågen. Plockar den markören och så sista minskningen. Då vi stickar två stycken räta tillsammans. Se här. Så. Och nu har jag då 8 maskor kvar. Och härifrån så tar vi och klipper av. Så vi har en bit, tar lite längre bit. Vi ska ha då så vi kan sy igen toppen och även så att vi kan fästa änden. Så nu tar jag och trä på änden på garnet på min nål. Sen ska vi vända till den sidan vi skulle fortsatt sticka på om vi hade stickat. Och härifrån nu så lägger vi bara över maskorna på nålen så att vi syr igenom maskorna. Så jag lägger över de 4 på den här sidan. Så drar vi igenom. Vänder. Så att vi kan lägga på de andra 4. Där ska vi lägga undan stickorna, dra igenom. Och sen har vi toppen här. Och då brukar jag sy igenom lite på den första maskan vi gick igenom och ta de andra med. Så att det verkligen sluter igen helt. Och sen tar jag tvärs över och ser till att vi hamnar med nålen på insidan. Så jag har kvar här så ni ser hur det ser ut. Så där bara. Vänder. Och nu ska jag då fästa tråden på insidan. Och jag brukar sy längs med lite maskor. Så jag tror faktiskt att jag börjar med att ta så att jag hamnar lite längre ner. Genom några maskor. Och sen brukar jag försöka följa med maskor här. Så om jag går ner här vid, ska vi se vad som blir bra. Jag går ner så. Lite snett. Och sen följer jag den här maskan. Jag ska zooma in så ni ser lite bättre. Så jag följer nu den här maskan. Så jag går upp lite igen och snäddar igenom. Och sen hamnar jag här vid. Följer jag den ner. Snäddar. Och så kommer jag hamna så att jag följer den lilla bågen. Ner igenom. Där har vi den bågen. Då följer jag den där. Och så snäddar upp igen. Så hamnar jag vid den bågen. Och så snäddar vi ner. Så hamnar vi vid den bågen. Och snäddar upp. Ska vi se, var hamnar vi då? Här kan jag nog hamna vid en minskning. Då bara kör jag upp här. Så. Och så räcker nog det. Men vi inte fästa så där fasligt långt. Utan det här blir bra. Och då klipper jag av änden. Se om jag får av den. Så. Och sen har jag ju änden från där vi la upp. Och den ska vi se. Fäster jag lite annorlunda. Här blir det en knut i kanten. Då klipper vi av. Slipper jag så lång tråd att fästa med. Trä på min nål. Och här i kanten där jag har stickat den här resåren. Då tar jag och bara ser till så att jag hamnar på insidan. Jag har ju mössan ut och in så då hamnar jag här då på insidan. Och sen brukar jag sy längs med, nu ska jag se så att det blir från rätt håll. Så, att jag snurrar längs med ena benet på en rät maska. Se här. Så. Och sen, jag kör bara en liten bit in. Så drar jag ner igenom den. Sträcker till lite så. Och sen följa benet på andra sidan upp igen.
inte riktigt hela vägen upp utan stannar en liten bit nedanför. Och dra igenom och sen sträcka ut sig. Så att det ligger bra, så att det inte drar för hårt eller ligger för slappt. Och sen klipper jag av den. Och där har jag fäst trådarna. Och nu är treviksmössan färdig och redo att användas.